Jag vet inte om det är åldern, men det finns något djupt tillfredsställande att sitta och titta ut på småfåglarna som kommer och kalasar på vinterbuffén som man har ställt det ut. Det är behagligt, jag håller med. Och frågan är vad man ska ställa ut i den här buffén. För det är, liksom, det är inte allting som passar. Karo Björnehag är ute vid ett dukat julbord. För fåglarna då, inte för Karos egen del. Är det något drag där vid fågelbordet, Karo? Ja, men ser ni inte här? Jag håller med er, Jenny och Martin, att det är ju supermysigt att stå här och tjuvtitta lite på fåglarna. Det verkar vara lite fullt öst där i alla fall. Men precis som ni sa, vi har dukat upp ett litet julbord här. Man kanske inte bara nöjer sig med de där fröerna. Nu ska vi se här. Per, du får hänga med också. Det är du som är experten. Ja, det är dina dresserade fåglar ja, i smågar. Ja, men visst är de sköna. Jättefina. Jag blir så glad att se dem. Verkligen. Ja. Men du, varför ska vi mata fåglarna då? Man hjälper dem ju med mat. Och det är ju en bra sak att göra. De har ju 41 graders kroppstemperatur. Trots att det är minus 6 grader. Så att de behöver ju massa med fett för att klara vintern. Mm. Och så är det ett lyckopiller för oss människor. Verkligen. Så här mörka tiden på åren och få den här nära. Det är inget sätt som är så bra att ha koll på fåglarna som när man kan mata dem så här nära huset. Jättemysigt. Och sen så tycker jag att man ska också tänka på, det viktigaste är inte att mata fåglarna utan tänka att det ska finnas en rik livsmiljö för fåglarna där de kan hitta mat hela året runt. Men så matning är en väldigt bra sak för oss människor för att få den här relationen till naturen. Särskilt ungar om förstås. Man har som man kan bjuda in och kolla. Men nu har vi dukat upp ett litet gottebord här då till fåglarna. Ska vi börja här? Vad man ska ge helt enkelt. Vi har topp tre här. Ja, topp tre av bland fröer. Jordnötter, otroligt fettrika. Det är liksom, osaltade. Osaltade kan man ha, köper man lätt. Och solrosfröna, strimmiga eller svarta. Det är lika bra båda två. Kan man ha. Jättefettrika. Och hampfrön också. Fettrika, så det här är topp tre bland fågelmat. Ska man ge andra viltfågelblandningar och spannmål också. Så att det har man ju många fröautomater. Ja, perfekt. Förstås. Och sen spannmål då, det är också bra. Som en julkärve, en sån här klassisk sak som man har här borta också. Problemet är att man ser nästan andra fåglar i dem, för de är ganska värdelösa, julkärvar. Man brukar ju sätta domherrar, liksom tänka att domherren sitter där och äter på julkorten. Men domherrar gillar inte havre, utan det är gulsparv som gör det. Som vi såg här runt hörnet faktiskt alldeles nyss. Men de äter ju helst på marken. Så att det bästa är att sprida ut det här på marken istället till gulsparven förstås. Okej, så. Men havre är ändå jättebra. De äter men de vill hellre ha det liggandes. De gillar inte att sitta uppe på en julkärve. Men det man kan göra här, det här är då havregryn. Som jag har haft lite sån här matolja på, eller rapsolja. Det här kan man göra som en sån här, det här är en väldigt bra grej. Det här har ju nästan alla hemma, lite olja och havregryn. Så gör man tomtegröt, fast inte för tomtarna utan för till exempel gulsparvarna. Perfekt ju. Och sen äpple är ju bra förstås. Till, det har man ju. Till exempel koltrastarna, älskar det. Och så fett är ju bra, att köpa sån här billigt talg. Gärna från naturbeteskött. Det sitter de tycker jag. Ja, det är jättebra att hänga upp så här på. Perfekt. Ja. Sen har vi också att man kan göra någonting eget här, eller hur? Ja, precis. Man kan ha en fettbomb. Kan inte du göra en fettbomb? Absolut. Ja, då tar man bara och petar i lite gammalt margarin jag hade i kylskåpet i hål. Och så hänger man upp den här. Det älskar talgoxar. Jag stoppar i det här, tycker ni? Okay. Talgoxar och blåmesar till exempel. Men det och det tycker jag är trevligare än en sån här talgboll så man kan undvika palmolja. För den sabbar ju lite naturen i tropikerna. Så att undvik palmolja tycker men jag. Men man pratar ju om nu då vad man kan ge. Vad ska man inte ge vill jag veta? Ja, är någonting som är direkt farligt? Det är lite myter faktiskt som cirkulerar. Till exempel salt. Man kan faktiskt ge julskinkesvålen, den salthalten är inget farligt. Fåglarna är ju som vi människor, vi spottar ut om det är för salt. Okay. Till och med en trolldegssnögubbe ska man absolut inte ge fåglarna, men det är inte något de dör av. Det är som vi, de väljer bort det som är oattraktivt. Så salt behöver man inte vara så rädd om, som många säger. Okay. Och det är samma sak med vitt bröd, inte heller så stor fara. De ska ju ha en allsidig kost, så man ska ju inte ge dem bara vitt bröd. Men en brödkant går också bra. Lussebullar, det är också en sån här julmat, men saffran är lite giftigt. Ja. Men inte liksom, det är inte farligare för småfåglarna än för oss. Så
Men det här är ju lite dålig liksom, näring. Ja, men tänk att det är inte farligt, men det kanske inte är det man bör kasta. Exakt, det kanske är bättre att ta det här som vi visade. Och så ska man ju ha vilda växter i sin trädgård. Tänk, och planterade kan man också. Tänk att sätta en solroskärna. Då så blir det ju 1000 solrosfrön i en solros. Men hur ska man tänka då när man ska mata? Nej, men mata är en sån här fröautomat. Så att de inte bajsar i maten. För då, man ska vilja minska smittspridningen. Och så kan man sluta mata ibland. Så att man... Så att man gör rent så att inte, och så sopar man bort fröresterna. Så kan man ha ett bord under på det här viset. Oj. Ska vi hänga upp för men vi gör det. Vilka många tips du har gett oss på. Den här hänger vi upp. Och då, vilka är det som kommer sitta och mumsa på den här? Det här är ju talgoxen eller blåmesen har vi som sin favorit. Men man kan göra på olika sätt. Så här, hänga upp talg. Det här är ju ett jättebra sätt att få en relation till fåglarna när man kan kolla på dem så nära. Så sätt upp där nära där det är. Underbart. Ja, och bjud in ungarna och kolla och lära sig. Hela familjen också kan vara med och titta. Ja, men precis. Ja, tack så mycket. Vi har lärt oss massor, eller hur Jenny och Martin?